Rolling boom tap, tap. Boom tap, tap, tap. That's right. Woo! Boom tap, tap. One, two, three. Everybody, come on, off your seat. This I'm gonna enough. Tell you about a beat that's gonna make you move your feet. I'll give the barbecue show and tell you how to move. This if you're 5 enough, or 82, this is something you can do. Yo, yo, yo. Varför dör alla bara? Peter, sikta på kroppen. Vad är det med den höga musiken? Marcus, GG, VP. Ace! Oj. Jag råkade upp. Oj! Det där var en slöseri på flash. Nej! Sista var B. När. Åh! Peter. Det var faktiskt rätt. Okay. Tack, hör du mig? Jag skadade dem inte ens. Det var jag som röstade mig. Men vad fan! Skämtar du med mig? Nice. Ber om ursäkt eller är det också? Jag bara, vad ska en är till Pärles. Åh, what the fuck, det var två där! En rushar Pärles, en är Pärles, en är Pärles, en är Pärles. Ja, Pärles? Ja. Han har hagelgevär, han är död. Jag gick tillbaka med botten och köpte autosniper. Jag ville bara ha nu. Sista är CT. De tror att jag fuskar. Jag kollar min YouTube-kanal bara. Jag dödar dig. Åh, oh, fan. Vad gör du? Åh, ja. Jo! Rank! 39! Du är snart för prestige, du får en sån stjärna som jag, Lukas. Jag vet, jag är taggad. Tur, skriver. Tur.